ta, det är ju barnen. Och bara försvinna. Allt jag har gjort, har jag gjort för er? Det var min man. Det var min livskamrat. Det var mina barns far. Och käften! Du är precis som morfar! Vad har du gjort? Du mördade deras pappa. Sack är död. Det var hon som gjorde det. Varför? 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 Jag har ingen far längre. Du är inte min mamma, Holmgren.